Hej och välkomna. Vi är i Växjö. Idag skulle det varit prova på här på tassar och morrhår. Men vi har fått ställa in. Men vi vill ju inte ställa in. Vi vill ställa om. Och därför så tänker vi att vi ska få bjuda in er till butiken så ni får se hur det är i en solbutik. Så vi ska alldeles strax gå in. Jag heter Hanna Kassell, programansvarig för hund på Realgymnasiet. Jag heter Mattias Norblad och är programansvarig för sällskapsdjur och djursjukvård. Så nu tänker jag att vi går in här på Tassar Morrhår och kollar in i en av Sveriges största och bästa butiker. Så häng med in så ska vi träffa Linda. Hej! Hejsan, hej! Vem har vi här? Här har vi Linda, jag är butikschef här på Tassar Morrhår och vi ska nu ta er med på en rundtur inne i en av Sveriges största butiker som säljer levande djur. Så häng med! Spännande! Välkommen hit till djurrummet där vi har våra smådjur. Kaniner, marsvin, hamster, råttor och fåglar. Tack så mycket. Väldigt trevligt, väldigt fin ordning och reda här. Vad är viktigt att känna till när man jobbar i en djurbutik med levande djur? Ja, alltså det som är viktigt att känna till är ju att för att det ska se ut så här så ligger det ju ganska mycket jobb bakom. Det är mycket, mycket städande. Mm. Och, så att det vi gör varje morgon när vi kommer hit är att innan vi öppnar då är att vi städar. Vi börjar med våra stora burar. Där vi rensar allt bajs och sånt som har kommit över natten. Mm. Och lägger på nytt spån och hö och ny mat och byter vatten och så. Ja. Och det är likadant i våra smådjursburar. Så att mycket av det vi gör med djuren handlar ju om att hålla det rent. Mm. Ofta. Och också att djuren när de är här ska ha det så bra som möjligt. Mm. Hur föder ni upp djuren själv eller ni köper dem från något sist? Så långt det är möjligt så köper vi från privata lokala uppfödare. Yeah. Nu är det inte möjligt på alla djurslag. Mm. Och då köper vi en del via grossist. Hur vi tänker på de här små söta kaninerna, hur länge brukar ni ha kaninungarna inne i butiken när de får en ny ägare? Det varierar ju lite. Ibland så ska alla ha kaniner samtidigt och då har vi brist på kaniner och då går de direkt när de kommer. Och ibland så, jag skulle säga att de max är här i några veckor. Mm. Inte mer. Mm. Vilket är det populäraste djuret som ni säljer mest av här? Just nu säljer vi mest av hamster. Ja. Våra elever på Realgymnasiet får ju ett zoohandlarintyg och det betyder att de, jag tänker att de har en fördel att komma ut och söka jobb i zoohandel, i butikerna. Ja. Hur ställer ni er till det att våra elever får det med sig, möjlighet för det med sig? Det är ju någonting som vi tycker är jättebra. Ja. Vi strävar ju efter att all vår personal ska vara utbildad på att kunna sälja de jobb som vi har. Och veta hur de ska ta sig fram. Det är något som är väldigt viktigt för oss. Ja. Och är klar merit när man söker jobb. Precis. Det är inte bara djuren vi ser här inne utan det är även på fisk och reptiler och fåglar också. Ja. Som de har det här intyget med sig. Det här har vi en av våra dvärghamstrar då. De brukar ju inte vara här särskilt länge. Jag skulle säga max en eller två veckor. Sen har de hittat sitt nya hem. Och vi försöker då under tiden att de ska ha det så bra som möjligt när de är här. Något man kan göra är att istället för att ge maten i matskålen så kan man strö ut dem lite i buren. Så får de ju då själva leta upp sin mat så får de lite berikning på så vis. Det kan man också göra hemma sen.
eleverna på Realgymnasiet har ju sina djurrum på skolorna. Där de bland annat då i årskurs 1 i sällskapsdjur 1 och sällskapsdjur 2 lär sig grunderna i det här med att berika för djuren. För att det är en viktig del i djuren som vi har i fångenskap att berika till dem. Och sen så ju längre upp i årskurserna de kommer, ju större djur är det ju som man berikar till. Just det här med beteende, djurbeteende, är en stor del av utbildningen. Även hygien, smittskydd som du pratade om innan, Linda, med att man städar och håller rent och fint i burarna är också en jättestor del av utbildningen. Jag jobbar ju som lärare också på ett realgymnasium i Helsingborg. Och innan jag började jobba där så jobbade jag själv i butik och hade butiker i 15 år. Och då kände jag att service och bemötande var väldigt, väldigt viktigt för dem vi tog in i butiken och hade anställda. Hur har det utvecklats nu de senaste 5 åren? Ja, alltså service och bemötande, det är egentligen det mesta handlar om när det handlar om att jobba i butik. Ja. Och i det fallet så är Zoobutik inget undantag. Utan den personal som vi anställer, där är vi ju väldigt noga med att man har det med sig. Man behöver tycka om människor för att jobba i den här branschen. Inte bara djuren. Inte bara djuren. Nej. För det är trots allt hus och matte vi framförallt möter som kommer hit. Det är de som betalar i kassan. Det är de som betalar i kassan. Ja, så är det. Men om vi går hit här och kikar lite på bara för lite produkter. Det är ju massa olika produkter som finns här. Här är vi på reptilhyllan. Ja. Och jag tänker att när man pratar i djur i zoohandeln bland annat, som vi kommer att ha som en specialiseringskurs i årskurs 3, så kommer man att prata mycket om produkthantering. Och jag tänker att det kommer väl nya produkter hela tiden. Ja. I produktutvecklingen har kommit väldigt, väldigt långt bland reptiler eller alla djurslag. Så jag tänker att när man som elev på realgymnasiet läser djur i zoohandeln specialiseringskurs, så kommer man ju lära sig väldigt mycket hos er i butiken. Det är ju ni som vet vad som kommer nytt hela tiden. Det är ju inte Linda som sitter och kan det. Nej, det händer ju saker hela tiden. Det kommer nya produkter varje vecka. Så att, och just produktkännedom är ju någonting som är väldigt viktigt. Kunder kommer ju hit därför att de förväntar sig att vi har just produktkännedom och förväntar sig att vi kan hjälpa dem och välja det som är bäst för dem och deras djur. Och just det här med, det är också en del av servicen och bemötandet, att man kan vilka produkter som finns i butikerna. Här finns en fantastisk akvarieavdelning med en mängd olika fiskar och räkor och växter. Det här är ett sånt ställe där man får hjälpa till att städa och hålla ordning. Vi har kommit in i en jättefina akvarieavdelning där vi tänkte att jag ska diskutera och prata lite om vår unika satsning som vi har på Realgymnasiet. Det är ju så här att vi jobbar ju väldigt nära med er i branschen, där alla från branschen kommer in med lite feedback till oss på skolan. Och en av de här feedback som vi har fått är just att våra elever ska bli ännu mer spetsiga och ännu bättre på det här med personlig service. Och då har vi gjort den här satsningen med en utbildning som eleverna får i årskurs 1, årskurs 2 och årskurs 3, i tre steg då, på personlig utveckling och externa relationer. Och det betyder att eleverna tillsammans med mentorerna på skolan och viss annan personal går cirka 10-12 timmar per år för att spetsa sina kunskaper om personlig utveckling och externa relationer. Vilket bidrar till att vi får en mycket bättre elever inom service och bemötande. Så det är ju tack vare er i branschen som vi har fått den möjligheten att göra det med eleverna. Låter verkligen bra. Så hoppas om 3 år när eleverna har fått den här samlingen av utbildning att vi kan se att det är jättemycket, ett bättre resultat från eleverna ute bland verkliga kunder.
första året så läser sällskapsdjur och djursjukvård och hund tillsammans. Och en av de kurserna som man har är faktiskt om pälsvård. Och det finns en egen skapad modul just för realgymnasiet om produkter, pälstyper, men också spa av hund. Och även katt och smådjur kan införlivas i det. Man läser vissa andra kurser också gemensamt. Sällskapsdjur 1 och 2 får även hundeleverna läsa. Och det här gör att de har en stor möjlighet att faktiskt jobba i en djurbutik. För de lär sig en hel del även om andra djur än hund. Men nu ska vi gå bort till Linda som ska berätta lite mer om just hund. För i årskurs 2 så ökar hundkursantalet. Och hund är ju det stora ämnet förstås i den utbildningen. Och nu har vi med oss en fyrbent kompis också som ska visa lite grann. Vad är det här för en sak, Linda? Här har vi Lissi. Hon är en kojke, eller kojkerhodje som de heter egentligen. Och det är en holländsk ras. Mm. Och inte jättevanlig hundras. Nej. Det här, hundraser är någonting som hundeleverna verkligen får plugga. För att ska man möta en människa och dess hund måste man veta vad det är för ras de har. Eller kanske om det är flera raser i samma. För att kunna lite beteende och kunna lite grann om hundens historia. Och hon är lite sugen på den där mattan där. Ja. Vad händer på den där? Det där är ju en av både hennes och mina favoriter när det gäller aktivering för hund. Den här mattan kallas för en aktiveringsmatta eller en snuffelmatta. Och den här är ju sydd då så att man kan gömma godis eller mat eller så i den då. Sen får ju hunden då använda sin nos. Framförallt för att leta upp godbitarna där i. Något som är väldigt nyttigt för alla hundar att få jobba med nosen. Så vi kan väl låta henne söka upp godisarna. Jag låter ofta mina hundar äta sin dagliga mat i sådana här mattor. Många hundar får ju inte så mycket arbeta med hjärnan. En aktivering då som gör att hon blir lite trött i huvudet också. Ja, men inte precis. Nu var jag lite taskig så jag har inte gömt så många godisbitar. Men hon jobbar ju på i alla fall. Ja. Och den har lite försäljning förstås här i butiken. Ja, absolut. Så sådana här saker, det får man ju också lära sig om produkter naturligtvis. Om vad som finns för att aktivera hundar och katter. Ja. Och det behöver man ju också ha reda på liksom, lite grann vad hunden har för förutsättningar. Om den använder näsan eller om den vill göra på något annat sätt. För att, det finns ju massa olika varianter på just aktiveringsleksaker. Mm. Med olika svårighetsnivåer också då. Mm. Jag har med mig någon till här. Vill du titta på den? Där får man då använda nosen eller tassarna eller så för att snurra fram godisbitarna. Första gången när man har lite försiktig hund så kan den där vara lite otäck. Mm. Men sen låter lite och rör på sig när man nuddar den. Men är rätt så. Hon var ju supersnabb på det där. Ja. Och det här är ju sådana här saker som verkligen har kommit de sista åren. Att man börjar aktivera hundar på ett helt annat sätt. Inte bara ut och promenera dem. Utan att de ska få använda hela sin kropp och sin hjärna. Och det finns även yrken där man faktiskt behöver hundens näsa. Specialsök till exempel. Precis. Som jag vet att du tränar ju faktiskt för dina hundar. Ja. Specialsök. Ja. Och det här är ju till exempel när man ska söka narkotika är ju en. Men det finns ju även vägglöss och annat. Man kan kantareller är det ju många som söker nu för tiden. Och det finns ju till och med en ny sport där man kan tävla i detta som heter nosework. Och det här är sånt som våra elever då får prova på. Både moderna hundsporter men även de yrkesinriktade hundaktiviteterna som man faktiskt gör att man kan gå ut och jobba inom det sen. Som hundtränare eller att man kanske blir ett ekipage. Tjänstehundar i någon form. En annan tjänstehundsform är ju besökshund till exempel. Inom skola och omsorg. Som också ökar. Hunden är så viktig. Ni behövs överallt. Och det här är ju därför vi jobbar på realgymnasiet väldigt mycket med att man ska lära sig hantera människor och olika sorters hundar. Inte bara sin egen, utan faktiskt få en möjlighet att möta flera andra hundar.
Så att även om man ska ha 3 år med hund på schemat så ska det vara med syfte att kanske sluta en profession inom hundbranschen. Mm. Ha, du ville visa oss lite mer här på er avdelning. Det är en jättestor hundavdelning här kan jag säga. Det har, finns selar. Just nu är det säsong för lite värmande kläder för att hundar är olika individer med. Ja. Olika frusna, precis som du och jag. Det finns ju som de som vi ser bak på bilden här som inte har någon fans alls. Så de behöver klart lite värmande kläder nu. Okay. Och lära sig också hur man trär på en hund som man inte känner en sele den ska prova ut. Det är också någonting som är viktigt, att hantera en hund på ett tryggt och säkert och bra sätt. Det här är ju jättebra att man kan få lov att göra både i skolan men när man kommer ut och lär så här. Så får ju ni följa med kunden, visa selar och testa på en hund som ni kanske inte känner jätteväl. Och där ligger väldigt mycket raskunskapen. Ja. Tittar man på den hunden som vi har framför oss här så är det ju en hund som är ganska reserverad mot främlingar och nya människor. Nu har just den här individen inte läst rasbeskrivningen så väl, så att hon är ovanligt framåt. Men vanligtvis så kan det vara en hund där man istället ska säga att det kan vara bättre om att prova till den själv. Ja, just det. Och kunna se så, det. Ja. Läsa hund helt läsa enkelt. Hund, ja. Så det är mycket, mycket möten med olika sorters hundar i en butik också, kan man säga. Ja. Jätteintressant. Ja, nu har vi en ny fyrbent arbetskompis här. Ja, det här är Lovis. Hon är då också en collier, men hon är 7,5 år. Så hon har lite mer livserfarenhet. Hon ska visa lite nosework, ett noseworksök. Det är också något som har blivit väldigt populärt senaste tiden. Och det handlar ju om att man använder en hydrolat, alltså en vätska. Som i det här fallet då luktar eukalyptus, eukalyptusolja. Och så lär man hunden då att leta efter den här doften. Så det vi har gjort nu det är att vi har tagit en sån här aluminiumbehållare och preparerat den då inuti med eukalyptusdoft. Och så har vi gömt den här på en hylla i närheten. Och så är det då logiskt uppgift att hitta den. Vi ska se om hon... Och det är på den här hyllan bakom mig. Så ska vi se. Ha! Och Lovis. Hon är intresserad av godis också. Och här får hunden använda sin nos väldigt mycket. Och då gjorde hon något tecken där. Ja, du ser hon ryggar nästan tillbaka lite. Eukalyptus i näsan. Markera att hon har hittat det. Duktig du var. Och så det här handlar ju mycket om att läsa sin hund för att då se när, när de har hittat det. Ja, och hon känner sig väldigt nöjd just nu. Ja. Hon vill ju stila lite grann här. Ja. Så hon har ju hittat hon det där. Hon är väldigt nöjd när hon har hittat. Ja. Och så får man ju ihop. Ja, han är strålande. Och det här är ju ett superbra sätt liksom att träna en hund. Som använder näsan men också som då kan utvecklas till ett arbete. Yep. Att söka reda på någonting som de verkligen vill ha reda på. Man kan ju lära en hund att söka efter i princip vad som helst. Något som annat är väldigt populärt att söka just nu på specialsökskurser är ju kong. Där man lär, den har tydligen en speciell doft då, den här kongen. Så det, man klipper, den, man klipper den i bitar och så gör man bitarna mindre och mindre och så lär man hunden att hitta den. Ja, det är superspännande. Ja, kul. Tack så jättemycket. Och nu har vi fått se jättemycket spännande saker, produkter och träning av hund. När man går på realgymnasiet så får man faktiskt intyg efter sina 3 år där man kan starta eller jobba på ett hunddagis eller hundpensionat. Men vi har också intyg från kennelklubben i beteende och i hunduppfödaren som man kan ta under sin utbildningstid.
Det som vi oftast också rekommenderar är att man under djurens hälso- och sjukvård faktiskt tar något som heter D9, grundkurs för läkemedelshantering. Och den kursen, det intyget, kan både våra sällskapsdjur, djursjukvård och hundelever ta. Och det gör att man är superattraktiv i branschen. Så det har varit jättespännande att vara här, Linda. Och jag hoppas ju liksom nu att våra elever som inte fick vara här idag får prova på. Får en liten bild av hur det är att vara en djurbutik. Man måste kunna jättemycket, men det är superkul. Absolut.